Går det bra för dig? Är det någon som har förgått där? Typ Smilla? Du är smart du, Teppas. Du är ju knäpp, Stötsa. Går det bra, gubben? Får ta henne då, Teppas. Ta henne då. Kom då, Stöts. Är det där kommer inte att gå, gumman. Nästa så du kan gå ovanpå. Kom. Kom, Stötsa. Du har gjort en gång. Stötsa, fastar du där eller? Kom. Du är smart du, Teppas. Man får leka här där det är skottat.